Ja, han har kraschat innan i alla fall. Han kan ju. Han kan. Det är inga problem. Kolla. Ja, det är ingenting att vänta på. Nej. Jag går lite kinkig. Så var det bara det här med att landa. Det har han aldrig lyckats med. Sa du att det inte var så viktigt eller? Landa och bara fluga, vet du. Det var inget. Han kör hela programmet nu. Ja. Det är trevligt med flygplan. Ja. Underskattat bland helikoptergubbar. Ja, det är en extra tre. Shit. Du träffar nästan haren. Du träffar haren? Vad tänker du på? Jag träffar haren. Fan. Vad var det som gick snett, tror vi? Jag vet inte, jag såg inte vilket håll det var. Lite sådär snurrade. Okay. Ja, det är farligt. Tjejs. Ja. Vi får det var säkert något som lossnade. En vinge. Ja. Ja, nu har vi lite att gå.